Hur många inbrott har ni haft? Vi har haft 2 inbrott här uppe inom en månads tid. Mm. I Rio Konsum. Mm. Sen har vi tidigare haft inbrott i kiosken nere på banan. Mm. Men det var något år sedan. Lite papper och lite växelpengar och så. Mm. Och skrivaren hade de svängt i golvet. Vad tog de med på kontoret? Du sa att de tog ett kassaskåp. Ja, de tog ett kassaskåp som vi hade stående där under. Ett litet, enbart för papper och lite växelpengar. Alltså, man kan inte ha det liggande ute, men det är ju inte... Vi har inga summor där, ingenting sånt. Dagskassorna ligger inte där, de bankas. Och sen var det ju då datorn som stod där, som de drätt loss. Och det var en rätt bra dator tyvärr. Mm. Och skrivaren som jag lyfte upp där igen, vi kollade den men den går inte. Den låg på golvet här. Så den har...